Linköping vinner Svenska Cupen. Och det är stor portion glädje som vi får se. Och laget vinner synnerligen välförtjänt. Det är alltid kul att vinna titlar till laget. På något sätt som vi får en gemenskap med staden. Och jag tror att de tycker det är lika viktigt som vi. Linköping var favoriter och lyckades hålla i favoritskapet när slutsignalen tjöt. Men det började tufft när Charlotte Rolin, tillbaka efter skada, tappade bollen till en målsugen Miraja Banusic. Det där är en utmärkt slagen boll. Banusic kan göra mål och det är ett mål för Kristianstad. Oj, oj, oj. Rolin ett misstag. Det utnyttjar man direkt till Kristianstad så tar ledningen i den här cupfinalen. Och det är landslagsspelaren Banusic, den stora förmågan, talangen i detta lag. Det dröjde dock inte länge innan Linköpings Fridolina Ralfö fick sparka in bollen. Och även här en tunnel. Och titta här vad som händer. Titta här vad som händer. Vi har 1-1 i den här matchen. Vilken inledning på cupfinalen. Linköping fortsatte att trycka på. Men här en snygg räddning från Kristianstads målvakt Hedvig Lindahl. Trots det blev det inte bättre för Kristianstad. Och en frustrerad Banusic fick även i början på första halvlek se sitt lag släppa in ännu ett mål. Lindahl lämnar retur och det är kostsamt. Det är mycket kostsamt. Det är 2-1 för Linköping. Guy Hede målskytt. Vaket på returen. Linköping hade chansen att utöka ledningen i slutminuterna. Men det ville sig inte. Matchen slutade 2-1 till Linköping. Vad var du mest nöjd med idag i spelet? Svårt att säga så direkt efteråt. Jag är mest nöjd med att jag har vunnit faktiskt. Det är det som räknas. Så det är det som känns oerhört skönt faktiskt.